Ja, kära prenumeranter och strölyssnare av podcasten Via Lascaris. Det här är Jörgen Lötgård och ni är just nu varmt välkomna in i mitt hem på Lidingö. Det ni nu ska få vara med om är ett experiment lite grann. Vi kommer ge oss av ut på en expedition, jag och Erik Ekstrand. Så fort jag får signalen då kommer jag rassla ner genom trappen, kasta mig in i en trabant och vi ger oss av på ett äventyr som ni ska få vara med om. Varmt välkomna. Hallå ja. Tja. Ska vi fånga den jäveln? Ja, ska vi sätta oss i bilen och bara berätta vad det är vi ska göra eller? Ja, det är så, det byggs så mycket här. Det är ett utvecklingsområde verkligen i Lidingö. Framtidens område. Precis. Men nu har det skett en liten utvecklingsstörning kan man säga i det här området. Ja, det är väl det politikerna kallar det för, va? Ja, men det vi ska ta hand om idag. Ja, ja, det här är en extrainsatt, alltså, eller ja, extrainsatt. Det är väl en av nöden påkallad extrapodd. Ja. Som inspelas alltså mitt under ett brinnande, vad heter det, drama som utspelar sig här i dina kvarter, Jörgen. Ja, det kan man väl säga, i alla fall i närheten av. Ja. Ett inferno som har att göra med allmänheten versus one crazy man. Ja, crazy dude. Ja, the dude. Det är alltså... Lidingömannen. Just det, Lidingömannen. Det har alltså varit i tidningarna här och i tv att det är en snubbe som... Lite så på måfå efter mörkets inbrott går runt och nitar tjejer. Ja, och det är inget det som man är van med, det vanliga liksom manliga våldet mot kvinnor som är sexuellt, utan han verkar vara oidipalt drabbad på något sätt. Jag tror att han har en mor som kanske vi har ju teorier bägge två kanske, vi kommer ju till dem senare. Ja. Men han slår kvinnor, han våldtar dem inte. Nej, så nu har det faktiskt gått ut någon sorts dekret om att varken tjejer eller killar ska vara ute och gå själv på kvällarna. Okay. Nej, efter mörkrets inbrott. I dessa områden. Så att nu ska vi ta itu med den här skiten. Och nu är det mitt på dagen. Det är ljust. Men han har attackerat i dagsljus också. Den här, det är ju inte superljust. Nej, det är ju det bästa vädret för en vigilante-uppdrag man kan ha. Det är så jävla blött och mörkt fast det är mitt på dagen. Det är klaffsigt, ska jag säga. Ja, det är pissväder. Den förlängde hösten. Men... det här kommer ju gå ut i Velaskaris-flödet någon gång under jul- och nyårsuppehållet, som vi kallar det. Och då kanske Lidingömannen är fast. Det här kanske inte är ett issue längre. Då ska ni veta att när det här inspelet, då var det alltså högst aktuellt. Ja, då var det. Men vi, jag tycker vi gör så här att... Kanske är det vi som fångar honom också. Så kan det faktiskt bli. Ja. Jag har med mig lite vi ska försöka... Just det. Ja, vi har lite vapen och skit. Du kallar det här för en hemvärnsinsats. Ja. Vi är både boende på Lidingö. Jag på West Lidingö och du på East Side Lidingö. Ja, men under sätet. Ja, jag känner i min stjärt att det rör sig bakom mig. Här har jag. Oh, jävlar. Det är själva... grejerna som vi ska använda. Det är alltså en Colt, eller? Ja, det är en Colt. Men jag har med mig lite kedjor och skit i bagagen också. Som fall vi behöver kättja. Ja, men ifall det blir... Det kan ju bli så här att vi får fast Lidingömannen. Ja. Och sen så sluter folk upp. Och då gäller det att de har något också att slå med. Så du tänker strö ut kättingar till folk som kommer att rusa ner. Nej, men då är det självklock i min bagage. Men vi börjar med att vi matar mig, tycker jag. För jag måste ha en just korv. Det. Du har inte fått... Jag stod som en ostbåge och var ungan här uppe och åt lite uppvärmd indisk mat från igår. Ja. Så att jag är färdig äten. Men vi passar ju på också att ta tillfället i akt medans vi jagar en brottsling. Ja, att ta på oss bältet. Ja, att ta på oss bältet och också berätta lite om Lidingö. Och du har väl lovat att visa mig lite dina sweet spots. Jag ska ta med mig... Alltså, det här blir en tur på Lidingö. Ur en sjukmans hjärna. Och då menar jag inte min egen hjärna, utan jag menar alltså ur denna Lidingöman. Jag försöker, alltså, vad heter det? Det enda vi har är ju liksom försöka sätta oss in i hans tänk. Ja, så jag ska ta med till några kända så här, våldtäktsplatser och smyga stigar och prång och liknande. Där jag kan tänka mig att en sån kille håller till. Ja, du har ju bättre koll på det. Du ska inte vara rädd att starta, tror man inte. Ett perfekt vigilant i fordonet, ska jag säga. Den är så tyst! Nu ser jag ingenting bakåt ens, eftersom jag inte har... Det är så jävla immigt och... Jag kan inte slå på den här fläkten, för då börjar det brinna i kablarna, märkte jag igår. Jaha, det är ju dåligt, man. Du, tycker jag ska... De gånger jag har sett polisen jaga brottslingar så slår de... Oh, det är väldigt sällan bilen fattar eld helt plötsligt. Ja, jag ser ingenting heller. Alltså, där du bor här, Jörgen... Mm. Det är ett fuktigt område, vattensjukt. Det är egentligen
första stället jag skulle försöka nita och våldta någon på. Faktiskt. För det är ju verkligen bakom ett hus inne i ett prång. Jag har fått... Nu är du så här uppmuntrande som min mor var igår när hon sa, ja, han är råk ut för Lidingö-mannen när jag pratade med henne i telefon. Nej, det är klart. Då hade jag inte ringt nu och pratat om hur det är att dra ut tänder som var mitt ärende. Ja. Utan så säger hon så här, men var försiktig. Det är det sista man behöver säga till folk som är med om något som de vet är läskigt ju. Ja. Så här, du, vad så du vet så är det ganska läskigt där du bor. Men jag tycker ändå att fan vad remmen har börjat tjuta idag. Ja. Det kan ju skrämma bort en potentiellt psycho. Alltså, jag tycker den här bilen också utstrålar lite grann att vi inte tänker fånga någon. Att vi är lite ute och bara, ja men har det gått liksom i en sån här bil. Det är ju ingen liksom... Det är inget tillslagsfordon, det är inte den här som internationella insatsstyrkan. Kör fram till tyska ambassaden här. Men jag bara, för er där hemma som kanske vill hänga med då, var är de? Mm. Nu ska vi rulla ut här på Södra Kungsvägen, eller vad fan heter skiten? Ja, precis. Vi har kört förbi Härsrudsvägen precis och är på väg... Vi är på väg mot Lidingö centrum och Stockholmsskylten svänger vi på här. Första stoppet blir alltså den här grillen, känd för sina rullar som ligger där borta. Kommer inte ihåg vad grillen heter. Ja, just det. Presto-grillen. På grill och jag kan ju för lyssnarna också berätta. Det finns ju kanske någon som inte känner till Lidingö-mannen och det här vi pratar om. Ja. Jag har gjort ganska gedigen research. Har du gjort det? Ja, genom att lyssna på Hazaros podcasts. Har han pratat om Lidingö-mannen? Ja, de har ju tagit upp det ganska mycket efterlyst. Vi ber om ursäkt för ljudkvaliteten också i det här avsnittet. Varför det? Nej, det är väl en skön ljudmatta och har han två tvåtaktare. Vi får ju vara med här nu, ja. Ja. Det går ju jävligt snabbt för att vara en moppe där. Vi är uppe i 60. Ja. Vi är uppe i 60, blås, jag byter fil! Okay. Oj. Där får man reda på att Lidingö-mannen har ju slått till i någonting som heter Torsviks centrum. Ja. Den tätare bebyggelsen som kommer direkt efter bron. Det finns bara en väg till Lidingö och en väg ifrån om man kör båt då, men alltså bil och till fotsväg. Påminner lite grann om Stig Larssons scenario där. Ja, i Flickan som läckte med elden. Just det. Ja. En bro, det finns ett psycho på ön. Ja, det är ingen brandbil som har vält eller vad det händer i den. Utan vi kan ta oss av ön. Tror du att Lidingö-mannen bor på Lidingö? För det är ju polisens teori. Alltså jag jobbar efter tre spår just nu. Du har spår alltså. Jag tror att han antingen bor på Lidingö. Mm. Eller så bor han inte på Lidingö. Det är de två huvudspåren. Ja. Sen har du ett att han ibland har en övernattningslägenhet. Sen har jag att han har dubbelt boende. Alltså det är min tredje teori. Nyskild. Och den är väldigt kontroversiell kan jag säga. Ja. Men det är väl egentligen bara Hans Holmer som är med på den. Ja, men han är med till 110% har sagt. Och han har tryckt upp stickers, banners och flyers. Där ligger biografen Grand också som jag lite har letat efter. Jag tycker det är svårt på den här att hitta för att det är inte riktigt så här vägsystem och så som det är i resten av världen. Nej. Utan här är mycket cykelvägar uppe i en skogsdunge. Så det ligger en polisstation där bakom. Ja, jag vet. Jag skulle hämta ut ett nytt lägg. Och då... På polisstationen eller på biografen? Nej, på polisen faktiskt. Så jobbar de här. Ja. Och det var ett jävla letande. Bara hitta till polisstationen fick jag fråga flera alkoholiserade män. För att Men det är det som är grejen med Lidingö. Att det finns en bro. Mm. Vägsystemet är sjukt förvirrande. Lite grann som ibland när man är runt Medelhavet och de säger så här: det är svårt att hitta den här stan för den byggdes för att förvirra pirater. Så är det ofta. Har du fått den förklaringen när folk bara inte har gjort sin läxa vad det gäller vägplanering? Så är det ju inte. Det är bara att ni är slöa och har en manjana-attityd på den här ön. Vi är så stolta över att den anlades för att piraterna ska gå vilse. Ja, de skulle gå vilse här inne. Ja. För pirater har ju ofta så sjukt bråttom när de gör sina grejer. Och jättedåligt lokalsinne. Ja. De är fulla och träben. Då blir det lätt att man snurrar åt ett håll hela tiden. Ja. Nej, men i alla fall, nu rullar vi in här mot Presto-grillen. Nej, jo, det heter den. Det heter den, ja. Jag ska bara ha en snabb sagohare. Ja, är det här en grill som du ofta väljer om du får välja, så att säga, matställe, eller? Ja, nu här ska vi inte göra bort oss. Här nämner vi inte Lidingö-mannen, tycker jag, när vi är här. Nej, utan nu gör vi ett vanligt korvköp. Lugnt och försiktigt. Ja. Trevliga är vi. Sen låtsas som ingenting. Lägger undan pistolen. Den ligger nu dold under sätet här. Ja, jag hoppar ur. Ja, vi kör. Go! Jag kommer inte loss. Bra! Jag tar en French hotdog. Jajamän. 27. Har ni sett till Lidingö-mannen här någonstans? Nej. Inte där. Jag letar efter honom faktiskt. Ja, här, vi ska ut och... Eller ja, det ska vi. Jag ska bara köpa korv igen.
Det är ju en rätt hukning man får. Ja. Slå till. Nu tog jag en brunch här. Ja, det var en ganska lätt brunch. Ja. En korv i ett helt tillslutande bröd, som det heter. Ja, French hot dog! Just det. Grejen är, jag vill inte vara för tung i kroppen om det blir pursuit on foot. Nej. Men du lovade att du inte skulle ta upp linjen, mannen. Och ändå, det är det första du gör med grill. Jo, men jag känner att det var när tillfället bjöd. Så jag känner att han var sjukt öppen idag. Han var väldigt mottaglig. Det märks att du är stammis när de säger, ska du ta något annat idag? Ja. Hur ofta är du här egentligen? Jag kanske är en gång i veckan. Ja, du åker hit. Jag åker igen, kom hit. Du är ju bilbund. Jag kan ju tillägga det när vi pratar lite om vägsystem och sådär, att jag är ju inte ens körkortsbund eller bunden. Nej. Buren heter det, va? Mm-hmm. Det är väl som rullstol, så att säga. Samma. Jag får ju inte framföra fordon. Nej. Varken på den här ön eller någon annanstans. Nej. Ska vi också prata lite grann om bilden som folk kan ha av Lidingö? Jag letar rafse desperat i mina lådor det här med efter den här lappen man får när man flyttar in. Aha. Så får man en kommuninformation. Ja. Och då står det hur många som bor i kommunen, vad det är för politiskt styre, ja, kvinnor och män, lite demografi och fördelning helt enkelt. Jätteintresserad var jag av den när den dök upp och nu har jag slarvat bort den helt. Ja. Har du koll? Ja. Det man kan säga är att vi kan prata om att man har fördomar om Lidingö, att det bara bor rika överklassmänniskor där. Ja. Det gör ju det till en väldigt stor del. Ja. Men så finns det insprängt här och där getton. Ja, men det där vänder jag mig emot. För jag hamnar ju på Flashback såklart. Man googlar på Lidingömannen. Och väldigt snabbt blir det ju rasistiska tillmälen. Och så här, okay, teorier om vilken nationalitet som har den frisyren och så vidare. Ja. Och så var det någon som säger, ja, men Lidingö är ju faktiskt ett halvgetto. Tvärt emot vad man kan tro. Ja. Och jag vet inte om man riktigt kan jämföra det med, och jag tycker inte generellt att någon förort i Stockholm är ett getto direkt, men kan man ens jämföra det med liksom... Nej, man kan inte jämföra det med Tensta, tycker jag inte. Nej, de är liksom... Nej, men om jag säger så här då, Lidingö har inte bara rika människor. Nej, det har även det folk som har ganska lite pengar. Mm. Folk kan flytta till Lidingö för att de inte har råd att bo kvar i stan och sådär. Det är inte att man har så mycket pengar som man flyttar ut till Lidingö. Nej, det är billigare än i stan. Precis, och både du och jag bor i ett av de här mindre bemedlade områdena. Ja. Fast varsitt. Vi har valt två olika ställen. Ja. Men, och därför blir det också naturligt att både du och jag är ganska säkra på att den här Lidingömannen kommer från ett av de här stora husen, villorna på de rika gatorna. Ja, det är klart. Ja. Ja. Det tror jag. Alltså en hemmapojk som har bott hemma för länge, kanske inte känner att han gör något vettigt i sitt liv, får mycket skit från föräldrarna. Obegränsad ekonomi, går ut lite då och nitar en tjej helt enkelt. Han får aldrig ragg på krogen. Nej. Och sådana där saker. Han är ju helt klart besviken på kvinnan som kön, så att säga. Och vad det kommer ifrån kanske vi har teorier om längre fram. Men det intressanta är att säga, han bor liksom i gillestugedelen av villan. Ja. Då, på den. Ja. Föräldrarna skäms naturligtvis. Ja. Han kommer inte upp så ofta när de har bjudning. Nej. Det kanske det inte ens går ut, kanske. Det kanske inte ens är officiellt att han bor hemma fortfarande. Det kan finnas en sån här, han är i New York och pluggar, som ni vet. Oj, en sån... han är nästan gömd i källaren av föräldrarna. Så vi kan ta... Det förklarar i så fall hans starka aversion mot om det är hans mor som driver det här. Ja. Ska vi ta och åka till kanske de största husen då, helt enkelt, och kika om vi ser någon figur? Vi gör det. Som spankulerar. Och jag har inte så mycket bensin heller, så vi får väl ekonomiska när vi väljer plats. Det är verkligen ekonomisk körning är ju ledordet för det här fordonet. Det är så jävla stora villor här, så man tänker så här, här kan det väl inte bo en familj, och så inser man att det gör det. Fast jag och Sara var ute och gick här. Ja. Alltså min sambo då. Ja, ska du berätta för mig att de här husen inte är stora nu eller? Ja, nej. Men på nästan alla så här garageuppfarter stod det två bilar eller fler. Så tänkte man, ha rikt folk. Ja. Men så insåg man, det var två, tre kombis. Alltså det var flera familjer som men bodde. Du... Ja, men sen när vi tittade närmare såg man också att det var två utegrupper och sådär i trädgården. Och så inget av det där betyder någonting. Nej. För att pappan har en Range Rover. Ja. Jeepen. Och egen utegrupp i trädgården. Nej. Han vill inte och mamman har en sån här Touareg, en Volkswagen eller en Mercedes Jeep. Ja. Oj, då kommer jag ner på någon sorts gå. Det här är någon gångstig, men det är ju här han rör sig. Nej, men här är väl inte gångväg, eller? Jag vet inte, det ser ut som det, men... Nej, det här är en gata tror jag.
Det är ju en definitionsfråga såklart. Det här är ju en återvändsgränd. Nej, det är bara en bil. Kommer vi ut i tjänsten, då får man ju köra var man vill. Exakt, det är tur att jag inte har körkort. Jag ser inte skyltar riktigt. Men ser du vilka gigantiska hus? Ja. Många, det jag kan berätta också, jättevill, att många av de här villorna på Lidingö och i Djursholm till exempel. Ja. De bor ju äldre människor i. Man har bott där kanske hela sina liv. Ja. Kanske ena parten har dött. Så det bor en ensam äldre människa i huset. Ja. Och då har de inte råd att bo kvar. För det upptaxeras ju liksom. Det blir just så jävla högt. Ja. Och då har de inte kvar. Och då för att lösa det. Hur är det de... en larm som går nu? Ja, det var min mobil bara. Ja, okay. Jag kan ha fått till ett tips. Det kan vara. Det går alltså bra. Nej just det här sänds ju långt senare. Ja. Men ni får gärna gå in live i Facebookgruppen bara. Och kommentera avsnittet medan ni lyssnar. Ja. Och sådär, ge tips och så. Ja, men då ska jag säga att vi stannar här en stund vid den här granen. Ja, vi står här just nu jävligt vid stora granen. Mitt ja, men det är gigantiska villor här ju. Ja, vi är på Astreavägen 13 skulle jag tippa på. Ja, det där var ju kanske taskigt för den familjen som blev utpekad. Men just här är det ju, det är en blandning av både stenhus eller vad ska man säga, rappade. Ja, men det är så mycket stora sten- och trähus med så här sadeltak, brutna tak. Ja, och, heter det sadeltak? Ja, men det är typ så här 4 våningshus kanske man kan säga att det är. Mm. Och grejen är att de här pensionärerna som inte råd att bo kvar, det de ofta på riktigt gör är ju att de hyr ut stora delar av huset då. Ja. På Lidingö är det ganska ofta som, och det är inte så konstigt eftersom de hyr ut mycket till gästarbetare. På Lidingöbanan på morgon så är det väldigt mycket gästarbetare med så här hinkar med verktyg och sådär. Och så här målfärgade byxor. Ja, liksom. Målade byxor och sådär. Och då åker nu buss istället. Ja, och då kan de knövla in 20 pers i ett sånt där, i källaren kanske, i gillestugan. Så hyr de ute för 2000 kronor per säng. Vad är källan på det här? Ja, källaren inte sånt här. Det finns väl flera källar. Nej, jag tänkte, vad är din källa till den här informationen? Jo, för att jag har varit och hälsat på i sådana hus där det är så. Jaha, alltså det låter som ett väldigt spännande sätt. För... Ja, det är ju ett pissigt. Det är liksom den yttersta överklassen på något sätt. Ja. Håller kvar med nagna, bara klor i det de har. Möter den här underklassen som är på väg uppåt. Den här arbetande, ja, pengatjänande gästarbetargängen som liksom är på väg mot en ljusare framtid. Blivande konsumenter. Ja, de kommer ju ta över huset liksom. Förr eller senare. Så att det kan också vara ur den gruppen som det hämtas. Som jag tänker med en... Men då snackar vi inte om att de bor där för att de ska renovera huset de bor i. Utan de det kan bor ju börja så. Nej, men de hyr ut också sådär. Ja. Så, olagligt mest. Ja. Men då kan det också vara så här, tänker jag. Tänk en gästarbetare som har haft ett jävla pissliv. Ja. Och så blivit hämtad hit. Jobbar så jävla många timmar. Och har några timmar varje natt över bara. Där man ligger kanske och våndas över sitt liv och sådär. Och inte ofta kan sova. Ofta har kanske familj kvar i Polen. Eller ja, och för att få minnas dem så går man ut och nitar någon bara. En tjej. Ja, det är ju en intressant teori. Och det tror jag är en teori som polisen säkert jobbar efter lite grann. Har du märkt, som jag, att det har börjat cirkulera väldigt mycket mer poliser? Efter den här grejen har. Alltså de är ju mycket ute och trålar. Kör lite långsamt och... Polisen har ju inte den riktiga makten, ska du veta. Då har ju vi medborgargarden. De har ju uppenbarligen misslyckats fatalt. Vi åker nu vidare upp på den här vägen för att se. Kanske, jag kan visa ett jävla skumt ställe där det faktiskt skulle kunna. Vet du vad jag har tänkt med för profil på, det, på den här gärningsmannen? Nej. Men vi letar efter någon i målarbyxor då? Nej, det säger jag inte. Det kan vara det. Men precis där vid kiosken där vi stannar nyss. Mm. Där inne i huset bredvid sitter, förstår du, vad heter han? Hans Alfredsson och tynar bort. Hans villa ligger där mitt emot kiosken. Och jag har tänkt så många gånger att jag ska gå hit och ringa på och säga så här, fy fan vad jävla rolig du var förr innan du var senil. Men det blir aldrig av. Det skäms jag lite för. Men det var intressant att du sa, för att det var den gruppen, den klumpen av människor, de här liksom underhållarna från den eran, de verkar ha varit lite förtjusta i Lidingö, vad det nu beror på. Jo, men Lidingö var ju då, du kunde ju flytta ut hit för detta sommarstugor relativt billigt. Ja. Du köpte en sommarstuga som du var så här, jag vet, nu är det här första året vi bor där, då finns det knappt någon värme och sådär. Men så har de byggt på dem och byggt om till villor och sådär och sålt av. Ja, så det var ju liksom... även Monica Zetterlund ägde väl ett jättelikt hus här ute som jag gick förbi också av misstag nästan. Rökte hon ner där till slut eller? Nej, för där bodde hon inte i slutet sen. Berätta. Oj jävlar, i trean. Lidingö är ju liksom jävligt dyrt. Marken är dyr här, va? Ja. Trots det så ägs halva norra delen av ön, alltså en kvart av ön kan vi säga, lite mer än en kvart av ön, ägs av några få privata ägare. Ja.
där är det typ åkermark. Det är väl kommunen äger mark där också, men det finns några kursgårdar, ja, gamla banker och sånt där som äger stora ytor. Mm. Och det här känns ju sjukt liksom omodernt att ett företag äger sin egen kursgård. Det gjorde man ju förr. Ja, IBM hade en stor kursgård och banker och sådär. Det känns ju lite amerikanskt. Det känns som att det finns flera sådana case i typ Silicon Valley. Att ja, så här, ja, något IT-bolag köper upp någon anrikt gammalt halvslott. Exakt. Och bara för att ha det i sin ägo. Ja, det här håller ju nu då på att fasas ut. De här kursgårdarna omvandlas till hotell mer och liksom där hyr man en kurshelg som företag istället för att äga den här gården, ja, året runt, för det är en dålig ekonomi i det. Mm. Men några av de här kursgårdarna är fortfarande i bankers och företags ägo, vilket innebär att de står till stor del tomma. Mm. De sköts av någon som kanske bor på området, mm, ensam i den här gigantiska miljön. Ja, det är inga smågårdar. Det nej, är liksom nej, det är ju hotell vidbyggt. Och ja. Det kan ju vara så här 200 rum. Ja. Alltså hotellrum som hör till ett gods. En The Shining-miljö. En The Shining-miljö på Lidingö. Ja. Jag kan tänka mig att en caretaker på ett sånt ställe kan gå ut och nita kvinnor. Kan gå ut och nita någon rätt ordentligt. Ja. Nu när du nämner i partajsammanhang så alltså det de används till de här kursgården, det är ju typ att sköta som man någon förvaltare eller att det spelas in tv på dem när man behöver någon liten nazistklingande miljö. Ja, exakt. Jag vet att både Grotesco-gänget och Partaj söker gärna upp kursgårdar på Lidingö och hyr dem då antagligen för en ganska rejäl slant under dagen för att liksom spela in. Hela Grotesco spelades ju in på Lidingö nästan till. Precis. Och i Ropsten. Det kan man ju se på de avsnitten där man är sugen på lite rustik. Men det är en annan privatspanare med en mycket dyrare Volvo. Som vikt in framför mig. Ja, som körde som en utrycknings... chaufför, Sveriges första filmstudio låg på Lidingö. Just det. Låg där borta vid pizzeria Gavroche. Kan ni kolla upp vad den gatan heter? Och min första kontakt med Lidingö var nog... Nej, just det. Jag bodde sen kompis när jag hade praktik på P3. Men i yrkesmässigt sammanhang då? Ja, inte bara sexuellt. Exakt. Så var det... Kvartetsgatan spelades ju in i stora delar också på Lidingö. Så det verkar vara tv och vålds... TV och våld. 80% av alla avsnitt av Äntligen Hemma spelas in på Lidingö också. Ja, för att det är så mycket renovering att göra här. Ja, det är så nära och folk har stora hus. Det, även om de säger vi ska göra om våran son Nathanaels rum. Så vill man ändå ha 70 rum och ha prylar i för teamet. Här är mer radhusområde eller någon slags andelslägenhet. Nu är vi i Rudboda. Rudboda har vi. Och här brinner det ser ut som. Det ser ut som en kraftig rökutveckling här framme. Är det någon som har kört en... socker och salpeter, bomb mot en potentiell våldsman. Skördat röksvamp och står och hoppar på en hel säck. Nej, det var något asfaltarbete. Okej, jag har ett tips till sen. Men det ska vi spara. Och jävla vad det luktar bränt gummi. Kärring på vägen. Ja, då har vi tre, men, förutom dina tre grundteorier om vart den här mannen bor. Det borde vi kanske röra oss in i också, för jag tänker att om jag var så här, gick ut och nitade kvinnor, för vi måste ju hamna där mentalt så här. Ja, jag är där. då tänker jag så här, ja men jag har sett på Efterlyst, alltså för det gör de alltid fascinerade av brott och så här. Ja, och vill bli tagna. Man kan ju alla de här teorierna. Ja, du tänker så, ja då kan man ju verka så. Jag tänker om man inte vill bli tagen, då bor man ju kanske i Hägersten och åker till Lidingö och slår kvinnor. Men det är så sällan, det lär man sig ju alltid på Efterlyst. Att brottslingen väljer ett ställe som de kan. Ett kärr. Ja, här är ett kärr. Här tänker jag att han kan stryka omkring. Här kan de dumpa lik. Ja. Men det här är ju ett långskott. För han har ju inte varit på norra Lidingö så mycket. Nej. Och då är du mer inne på min linje. Är han boende där så tar han sig åtminstone till södra Lidingö. Just det. För att göra sin illdåd. Då kanske i närheten av ett kärr tror du att han har som mål att slå ihjäl. Han har ju blivit avbruten. Är det ett gömsle? Nej, det var någon pinne. Nej, det var någon slags ruska som låg på längs vägen. Kraftig blåst här ute också. Vi är ju egentligen i förmaket till skärgården. Jag tror att han bara vill få ut sin aggression. Dör någon så dör någon. Ja, så okay. Han är inte så smart så han håller sig vid ett kärr. Nu är det färdigt. Nu svänger vi av mot skylten Södergarn. Och då rör vi oss mot kustremsan till antar jag. Det här blir ju renare med Sverige-quizzen. Ja. Känns ju som ungefär så.
samma tempo som Björn Hellberg och fast då skulle vi väl ha fyllerkört om det skulle ha varit mer... Är de packade där? Då? Nej, Oldsberg är inte han är du. Han är väl, käkar väl tabletter för någon smärta eller vad det är. Ja, han ser väldigt tillfreds ut i programmet. Men annars har han ju inte spottat det i glaset. Nej, han är väl känd för det. Nu ska vi se. Inte bra i det där programmet tycker jag. Nu åker vi förbi en avtagsväg, stannar till vi här. Ja. Här inne, innanför den här avtagsvägen som går upp i skogen, ja, ligger Södergarns mottagning av trädgårdsavfall. Okej, okay, här dumpar man typ ruskor och sånt som vi såg lite här längre. Här dumpar man ruskor och sådär. Ja. Ett perfekt ställe att torröva på grejer om man vill nita någon. Ja, eller skott. Ja, men sparka i komposthögar och ja, sådär. Ja, just det. Men nu åker vi ner för en ganska brant... Vi svänger inte in på den vägen, nej, tänker jag idag. Är det privat eller? Det är också oklart ja, det, här vad man får svänga in. Ja, det är lösa juridiska ja, liksom, det juridisk kontrakt. Tjafs, men superhög risk för stämningar och så. Nu kommer vi göra något riktigt olagligt. Ja. Nu rullar vi ner här mot två bastanta grindstolpar. Innanför de här jättegrindstolparna så ser vi en parkliknande miljö breda ut, eller hur? Ja, det är något konstverk där nere av silverringar. Ja, vi ser vatten till vänster, en vik, vassig vik. Ja. Och så ser vi den här parkliknande grejen med något ganska stort... Det är en stuga, är det någon, en stuga? Förvaltarstuga kan det vara. Ja, okej. Förvaltar som uppe på en höjd så ser vi Kursgården Södergarn. Oh. Som är någon sorts gammalt, någon gammal herrgård. Om vi svänger till vänster kommer vi till receptionen. Jag kör rakt fram, ja, över den här gigantiska, alltså fyra fotbollsplan och stora gräsmattan nu. Ja, det är jäkla vad mycket. Här är ju öppet och den ligger som du sa på en kulle så det är ju lätt. Om det skulle komma en anstormning av folk från gettodelen av Lidingö så ja, är det men lätt om det skulle komma en insatsstyrka så är man ju safe här uppe på kullen också. Perfekt Waco 2. Ja. Så, och som man vill ja, David Koresh sekt. Jesus juice bryggan står och puttrar där inne. Ja. Är det någon sån här fritidsboende här uppe eller? Eller är det ett boende som står tomt hela vintrarna? Där någon med lite lösa papper kanske kan bo relativt oskyddat. Ah. Kurera sina blodiga knogar några veckor. Någon som har betalt några tusingar svart och så här, tänd inte på kvällarna. Och så, den typen av. Ja. Vi stannar här, och, för det här är ett mycket intressant område. Det är en hotspot. Vi kommer att lägga upp bilder i gruppen på vilket område. Vi är nu i område 1 i vår utredning. Okej, område 1. Ska jag ta en bild här då kanske? Ja, jag ska komma loss också så jag pausar så länge. Okej, är vi igång? Vi rullar. Det här får man inte ha hundägare. Eller man får ha dem, men inte hundar, eller? Hela den här platsen där vi är nu är ju en sommarplats. Ja. För att här nere finns badstränder, väldigt populära på sommaren. Ja. Och då är det massa folk här. Och där uppe på Kursgården är det folk mer på sommaren än nu. Ja. Jag tycker jag ser kursaktivitet genom de stora fönstren här. Precis, jag hörde någon kursare som stod och väste. Och kursade någonting. Okay. Någon som står, någon rökare. Som... Du, jag ska bara låsa till. Alltså det vi rör oss kring här är ett gäng gula stugor som verkligen är kompatibla med det Erik tidigare berättade. Alltså att man kanske skulle kunna bo ett helt vinterhalvår bara man eldar med svagt ljus så att säga. Man eldar väl ett torr ved som inte ryker så mycket. Exakt. Och drar en strumpa över skorstenen. Och nu går vi in i det här området, alltså där det ska finnas då stränder och det finns någon badplats, men vi har ju också vatten till vänster om oss. Är det Kursgårdens egen strand? Ja, det är det tror jag. Nu, vi ska gå bort här till en strand. Jag faktiskt har sett en kvinna bada naken en gång och sånt kan ju locka fram det mesta av folk. Hur, du menar att det ska vara en trigger? Ja. Det kan nej, bli. Mitt snus. Jag har små om du vill ha. Ja. Eller ska vi ta och röka stoft som... Jag tror att... Det vi kan göra nu, om han befinner sig i de här gula stugorna, någon av dem... Då röker vi ut honom! Då röker vi lite, så att han blir så här, jaha, det verkar som någon annan... Det kommer rök här ute, då borde det vara lugnt för mig också. Och röka i kabinen! Ja, och då på så sätt avslöjar han sig, vi slår till. Som en man, okay, fast från två håll. Stå där, jag dokumenterar det här bara så att vi har stugan också på bild. Det är sällan man får anledning att röka två, i polisiärt syfte, så att säga. Område två. Det här är position två, område ett, för vi är fortfarande i område ett. Det här, alltså det är jätteviktigt sen för när alla försäkringsärenden börjar drälla in för vårat ingripande. Att vi har dokumenterat. Exakt så här såg det ut innan allt hände, så att säga. Ni säger själv, det är ingen som är sugen på att nita någon. Vi lämnar nu också rutinerat nog allting i bilen.
Så att så som poliser gör. Alltså, alla tillhyggen är i bilen. Ja. Så att vi, om vi nu stöter på en fuffens man i... Jag tar en gren här. Du behöver någonting bara att vikta med för att det ska komma. Det känns också... Vänta! Jag tar också i mitt staket. Om inte röken fick ut han så borde knakigt av blöta kvistar. Jag ska... Rappa upp den. Bra, det är bra stånd! Här, den här dab. Du, det här känns också som ett område där man skulle kunna stöta på critters, någon typ av kor, tamdjur, ja. Hästar och så vidare. Ja. Så det är bra att du har en föskäpp, tror jag. Tamren. Oh, det är folk där uppe. Okej, det här är ju tydligt. Vad är klockan nu? Mm. Klockan är 2 på dagen. Mm. Det är då man går hem från en sån här bankkonferens. Ja. Det lämnar oändliga mängder tid. Och den sista timmen har de ju bara sitt och käkat vid buffé. Nu står en liten man, vi kan kalla honom X, nere i källaren på kursgården, dricker slattar. Ja. Och förbereder sig för en härlig kväll. Ja, och för han ska bara förvalta. Ja. Av förvaltning. Av de här boxarna som företaget som hyrde in sig har lämnat, som blev över helt enkelt. Nej, jag tänkte att han skulle ut och boxa. Box. Ja, jag tänker att det var mycket... Det är ju också bra övning såklart. Att dricka boxvin och sen ha dem som slagpåsar. Ja, blåsa upp en bag-in-box och boxa på. Ja, för har man den bilden av en kvinna, mm. att det känns ungefär som att slå på en bag-in-box, då är det ju lättare att gå till attack. Men då förstår jag också varför han springer iväg efter några slag. Mm. För att de skriker. Men om man sätter, tänk i pipen på en bag-in-box, du blåser upp den. Ja. Alla påsar. I pipen sätter du en sån här partyflärp. Då har du en jävla simulator. Dödsföraktande tjutet när man träffar påsen med full kraft, så att säga. Okej, okay, nu ser vi framför oss en... Vad är det för märke? En riktig jävla idyll. Är någon typ av... Det är ett hälsospår vi rör oss på. Ja. Rökandes, just det. Nej, men nu är vi på väg ner mot en riktig idyll. Mm. Det här är en badstrand här på Söder... Vad sa jag att hette? Södergarn, va? Ja, det kanske jag sa. Det finns också på Gotland. Södra Garn och Östra Garn. Ja, men det gör det ju så jävla svårt att utreda. Garn. Brottet. Garn är väl ett gammalt namn för typ så här fiskeläge, va? Hår. Hår, ja. De hade ju garn förr i tiden. De hade ju inget hår. Man fick ta vad man hade. Det är en svanjävel. Ja, det är svanar är ju ett klassiskt folk. Tecken på att de betar ju på botten, eller hur? Ja, det gör de, va? Blåser det mycket i mikrofonen nu? Ja, lite grann. Jag tror man hör oss bättre så här. Tjänar väldigt lite på att gå längre ner, men ändå. Men jag går nästan ner till svanen, för att jag har en fin tradition av att bli attackerad av svan. Okej, fort... han vänder upp nu svanjäveln, ja. Och då har jag ändå 100 meter ner till vattenbrynet. Ja, vi rör oss genom höstlöv, alltså de här löven. Alltså att vintern inte har slått till ännu, det är ju... Det är ett mirakel. Ja. Men jag tror också att det kommer bli lättare att spåra den här, det här psykot när vintern, när snön lägger sig. Ja, det tror jag också. Då det... lämnar han ju spår på ett annat sätt. Ja. Det är också det vi är i jakt på nu, för vi rör oss ner mot en man-made sandstrand här nere. Ja. Och det är såklart det enda stället han skulle kunna lämna tydliga spår. Ja, exakt. Så det här, om vi inte kollar det stället. Det är som ett lackmustest och ja. Alltihopa det här. En tydlig indikator. Okej. Okay. Här är sand, ja. Vad ser du för spår? Det ser ut som klövdjur som har... Här är någon hund, va, som har gått. Ja, det är nog... Eller men, tänk om man är så sjuk i huvudet. Ja. Så han har klippt av benen på en hund. Ja. Tejpat fast dem som små stylter på sina egna smalben. Ja. Så sticker ner den 5 cm under skosulan. Och alltid ta dubbla steg så här så att det ska bli som 4 av fötter. Hoppa jämfota, det hade man nog... Nu kommer ju svanjäveln! Svan 2. Om du vill ta en bild så är det här svan 2. Nej, men det här är ju plats 3, väl? Position 3 i... Alltså, det är inget skämt att det kommer. Och svan 1. Nej, han är inte rädd för oss direkt. Jag har väldigt dålig erfarenhet av svan generellt. Jag har blivit attackerad utanför Gröna Lund av svan. Nej, inte så. Svan stör ju utredningen såklart. Så att vi måste hålla bort det vilda djur. Men jag tror många sådana psykon som slår människor, ja. De gillar djur och vice versa. Ja, folk som tar hand om människor, de slår djur. Ja, för att det finns, man har bara en plats i hjärnan har det visat som där man kan tycka om något. Just det. Så tycker man om en sak, då måste man slå på allt annat. Ja, men det finns ju alltid också en motsättning mellan folk som säger jag älskar människor och sen de här som älskar djur, för de tycker inte så mycket om människor liksom. Nej, ska vi gå upp härifrån igen? Men det här är ju plats, ja, vi rör oss uppåt som är alldeles täckt av människor kan man tänka sig sommartid. Sommartid, en plats som är ju idealisk så här års för
för att dra ner någon, lura ner någon och nita dem så att säga. Men det är också idealiskt för att scouta för den här människan. Lek med att han är caretaker uppe. Ja. Då kan han spankulera ner hit och se. Men verkar ha en skör benstom i ansiktet. Ja. Folk ligger här på stranden. Att ägna sommaren åt det, ja. Ja, okulärbesiktning, scoutning. Och så ser man ju också vilket som rör sig på det hälsospåret. Det, ja. Det är det enda spår vi har hittat hittills. Det är ett hälsospår. Ja. Och kan säga så här, hon återkommer vid 7-tiden på tisdagar. Ja. Alltid och rör sig. Och så kollar man liksom... Det skulle inte förvåna mig om vi undersöker de här offrerna. De kan ha blivit märkta under sommaren. Alltså med ett potatistryck i pannan av något slag. Ja, det går typ ju inte bort. Det är ju det som är det magiska med potatis. Att den stärker sig, men duschar man inte av sig. Nej, inte i första taget. Och märks ju inte heller direkt. Det är sällan man tvättar ansiktet noggrant. Gör du det? Ja, jag faktiskt. Jag har väldigt fettutsöndring i ansiktet. Men jag orkar inte tvätta ansiktet. Jag märkte nu, men tv-smink tar ju fram det sämsta. Det sitter så mycket grejer i vägen i ansiktet. Jo, men du har ju fin skäggväxt och så här. Men jag har ju så len hy. Jag får ju kommentarer för det av sminkpersonalen på Bardaj. Att jag har så fin hy, så det är svårt att göra mig äldre. Men vänta nu, Jörgen. Ska det bli ännu en utredning? När komplimanger för din fina, feta hy ska komma emellan? Nu ser jag någon slags påk. Ja. I sin av hälsospåret här. Man, här är ju en... Här är en påk. En rätt så rejäl... Jag känner på det där sättet. Det är man slår på den. Jag tror inte mina egna ögon. Men jag har varit det... mellan att nypa med armen eller slå på den med en annan finne. Men var det, har den använts i någon typ av övergrepp? Eller kan vi lämna den? Så, ska vi ta en bild på den bara? Påk 1. Ja, det är bra om, om du lägger bredvid så jag får stor, så man förstår hur stor den här påken. Ja, men jag kan sätta fram min 48 i sko här bredvid. Ja, så ja, ser man då har vi ju... En Adidas storlek 48,5 tror jag det är. Adidas. Så ser man tydligt. Okay. Men det här var... Hälsospåret, det var inte vårt spår, så att säga. Fan, vad tyst när vi kommer över krönet. Ja. Jag vill att du ska ha den naturmorgonkänslan. Ja, men det är väldigt kuperat här på linjen. Oerhört kuperat. Det är ju så bra då att skylla på om man skulle bli tagen. Ja. Den här misshandelspersonen. Mm. Psyksjukot som vi letar efter. Ja. Om han... Dyr och blek och jävlig i baksätet på en polisbil. Vad säger han då? Då ska han säga så här. Det var ju så kuperat. Kan hon inte ha snubblat, tror ni? Liksom. Jag försökte bara hjälpa henne upp. Flera misslyckade försök. Jag tänkte jag skulle liksom dribbla med huvudet på henne som en basketboll som kunde studsa upp från marken. Ja, det är hemskt naturligtvis att skratta åt. Men i det här hemska som sker så måste vi som utredare kunna ha en viss distans. Ja, vi ska ju hem. Vi ska ju hem sen. Ja, sen ska vi hem till familjerna och det ska firas jul och allt det där vanliga. Ja, liksom. Ja, och man ska fuska med skatt och man ska knipsa och knåpa och bygga ut i löndom. Ljuga sig ur ett julbak och sådär. Ja, precis. Då gäller det att ha lite distans. Nu är vi på väg tillbaks mot bilen. Vad har du för relation, Erik, till skog och marka? Så är du en sån jägarkille? Nej, jag har aldrig jagat någonting i hela mitt liv förutom människor, alltså. På riktigt. Men... Vadå? Va? Vadå för människor? Ja, som nu. Jag har syfon. Och... Jag har varit på björnjakt en gång, bara med kniv. Det var väldigt läskigt. Oj. Men bröt av kniven innan vi kom ens ut och gjorde den till skogen. Vad tur att, att du testade så att säga, hållfastheten innan björnen kom. Ändå. Nej, det var Lukas, min kompis. Vi hade tre knivar. Vi var ett jaktlag på tre personer, alla med kniv. Och så var det en björn som hemsökte Ulvkälla där jag bodde. Mm. Nu går vi ut och gör upp med den här jäveln, sa vi. Ja. Så skulle min kompis Lukas testa sin rambokniv i ett träd bara och bröt av den. Och då avbröt vi jakten. Vilken dålig kvalle det var på dem man köpte de här Hobbex-knivarna. Ja. Jag skar mig handen också med min Crocodile Dundee-kopia. Hade du en sån då? Ja, som också sen gick av i fästet i handtaget där. Just det. Och lossade där bladet. Gick, där kan de gå av. Ja, smalare det är den. Nu har jag ju låst bagagen. Ja, ska vi ta och titta vad vi har med oss? Det är nog klokt i. För utrustning. Tänd det här, sorry. Oj, jag har lite panelbelysning. Nu ska vi titta vad vi har för beväpning med oss. Älgkors, snökedja. Snökedja, de här jävla... Alltså, drämmer någon i nacken... Så är det över. Med en snökedja så är det över. Ja. Det är också såna här gamla bromsbelägg. Mm. Man kan liksom... Jag ser också att du har tänkt utnyttja den kuperade miljön här på linjen. Du har fullt av kullager med dig. Ja. Så om man kommer för fort mot oss så kan vi kasta kullager. Han blir rullande bara nerför. Ja, det slämt, är kul att få skämta bort det, men det är faktiskt sant. Sen är vi med en öl. Just det. Och det här är en öl ifrån... Dubai. Past... Vad fan kan den här vara ifrån? Ska vi säga Utenos, eller vad heter den? Utenos, ja. Ja.
Men jag kör den grekiska. Litauen kommer den från, den här med. Litauiska. Det är nästan som en ursku eller vad fan den hette. Chesnu. Men jag tänkte om it gets down to it, ja, och det kan bli försäkringsärenden, polisutredning och liknande, ja, kan vi skylla lite på att vi var lite fulla. Just det, vi hällde ut den där i bilen så det luktar, ja, öl. Och vi minns ingenting. Okay. Nej. Sen tänkte jag har fälgkors, ja, men det klassiska, det riktiga. En domkraft. Domkraften, så det, jävla klassiskt. Det är också en domkraft från 1931, tror jag. Ja. Sen är jag bromsvätska, väldigt frätande. Reservhjul såklart, för vi kör, ja, in i något riktigt stenigt och glas.